Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Figwip! Hej på det Whippit! Nej, nej, hallå! Vi är här på Silveridge Peaks. Jag tänkte precis fråga, var fan är vi någonstans? jag spånade mitt ute i skogen. Silveridge har vi kört väldigt lite, tror jag. Men har kommit på att det är en av de trevligaste kartorna faktiskt, om man vill skjuta mycket. Varför är du där borta? Därför jag gillar att skjuta mycket. Jag har stått på samma plats hela tiden och uppit. Men jag tror jag har skjutit 4 djur. Jaha, det är inte bra. 4 djur är inte så bra. 5. Ja, okej. Det är 100% att du skjuter massa fåglar nu igen. Nej. Det är det enda du skjuter. Nej. Nu. Jo. Det är inte 100% någonstans. Det är bara fåglar. Gud vad konstiga fåglar det här var. Jajamän. Det är som vanligt. Allt är konstigt med figen! Nej, allt är inte konstigt. Yeah. Vad sa du? Allt är inte konstigt. Nej, inte allt. Men det finns en del saker som... Vem finns en del normal? Saker som är konstigt. Ja, vill och är två olika saker. Ja. Ja. Jag vill inte vara normal. Det är skittråkigt. Nej. Vem vill vara normal? Det är nog rätt många som vill det faktiskt. Det tror jag. Jag tror att många känner att gött att vara sig själv, du vet. Mm-hmm. Jag tror också att väldigt många känner så här, det hade varit nice att vara som alla andra. Typ. Problemet med att vara som alla andra är att man tror att alla andra är på ett visst sätt liksom. Ja, jo, fast man kanske tänker att det är ju en fågel, vad fan är det? En kalkun? Ja, det var det faktiskt. För det är den enda fågeln som finns här. Ja. Nej, ja, jo, så är det väl också naturligtvis. Men jag menar, man tänker att de tänker förmodligen att de är, i en situationstecken, normala. Mm. Alltså, typ, de har ett enkelt liv, de har ingen som mobbar dem. Du vet, man vill vara som alla andra. Jag förstår det, jag tänker. För jag tänker så här, att någonting som är normalt, det är att de flesta har struktur. Ja. Jag har ingen struktur. Nej. Och det vet jag ju om. Men det hade varit jättetrevligt att ha struktur liksom. Men jag undrar hur jag hade varit då som människa. Då kanske jag hade tappat någon annan egenskap. Jag vet inte vad. Men jag menar, det är definitionen på normal. Alltså, vad är ens en definition på normal? Jag tänker att vad är man ens? Är jag normal? Alltså vad är man när man är normal? Det finns väl inte ens en definition på normal. Jag skulle säga att normalen är väl majoriteten på något sätt. Alltså... Om man sätter normal som ett neutralt ord, så är ju normal majoriteten. Så säg att 50% av svenskarna jobbar inom kommun och landsting. Då hade det normala i Sverige varit att jobba inom kommun och landsting. Okej. Om vi tar det som exempel. Eller, Ja, men jag förstår. Typ så här att... 75% av befolkningen jobbar från 9 till 5. Ja, det är det normala. Ja, det är det normala att jobba så. Men liksom, det är väldigt svårt att lägga en definition på människa som normal eller icke-normal. Alltså bara... Ja, exakt. Så, låt oss säga att du lever ett inom situationstecken, vanligt liv. Ja. Du vaknar upp på morgonen, går till skolan eller till jobbet och jobbar 9 till 5. Du vet, har dina kompisar, äter i middag, går och lägger det så. Är det normalt? Jag tror det uppfattas som det normala. Ja, det tror jag. Okay. Om det faktiskt är så vet jag inte. Jag menar, det är väldigt många som... Ja, men blåljuspersonal och det är ju liksom folk som jobbar i skift. Och det är ju egentligen... Så är det verkligen det normala att sitta på ett kontor 9-5? Ja, det är det. Jag tror i många huvud är det så. Men jag tror inte att det faktiskt är så. Nej. Jag tror att det är väldigt svårt att... Jag tror inte att det går att säga vad som är normalt och inte normalt faktiskt. Man kan bara anta. Ja, jag tänker att alla är vi normala på vårat sätt. Exakt. Och jag menar, sen så finns det ju liksom abnormal. Det vill säga att man är extremt onormal. Och då finns det beteenden som kanske är, och säger så här, inte socialt accepterade till exempel. Ja. Men då är det ju verkligen någonting som kanske är knas också. Ja, jo. Så den här Night Stalker bland annat på... Ja, jag kollade trailern till den och den var väldigt mörk. Mörk. Ja. Där har vi ett abnormalt beteende utan att berätta mer om den. Liksom. Ja.
Men det handlar väl mer eller mindre om en mördare som gick lös i Los Angeles på 80-talet då? Exakt. Det är ju inte så normalt, kan man tycka. Det är inte normalt, exakt. Nej. Fan vad du pangar djur! Ja. Skärp dig med det. Mm. Nej. Jäklar vad blod det var. Oj, oj, oj. Där ligger den lilla rackaren. En mule deer. Jag, har jag berättat att du resetade mitt konto? Det gjorde jag, va? Jajamän. Ja. Jag är level 10, 11 nu. Grattis. Så jag ska ta i kapp dig. Ja. Du har ändå resetat in en gång. Ja. Ja, det var inte så kul. Det är faktiskt inte. Jag skulle gissa på att det inte tar så lång tid för dig att komma kapp med, att du spelar ganska ofta, mycket. Ja, jo. Men det här är så här bra levelingsbana eftersom det finns en del djur att panga på liksom. Sen finns det ju uppe i bergen så finns det ju pumor och de är lite svårare att få tag på. Varför gör du det då? Jag gör inte det. Nej. Nej, men jag sa att det finns. Var... Ja, det finns ja, men det finns väl igelkottar som inte syns också. Vet inte du, för de syns inte. Igelkott är en frukt som inte finns. Ja visst. Pensionsfrukt. Pensionsfrukt. Ja, pensionsfrukt. Som är passion fruit. Ah, vad whippigt. Hur har du ditt pensionssparande? Jag sparar i frukt. Pensionsfrukt. Ja. Sparar i nötter. Mm. Valnötter. Var fjärde år, jag har. Ja, jag har fått ett djur i alla fall. Mm. Ja, det är duktigt av det, tycker jag. Det är inte fyskan. Nej, det kunde varit värre. Eller bättre. Ska jag gå till den sjön här och se om jag hittar någonting trevligt. Ja, men det var ganska bra poäng på mitt djur dock. Varför andas jag? För att du vill leva. Ja. Det är ett normalt beteende, ja, apropå att normalt. Att andas. Ja. Där har vi faktiskt någonting vi kan sätta inom ramen på normalt. Ja. Att andas. Det är normalt. Men tänk om man var tvungen att tänka på att andas, att det inte var en reflex liksom. Och så bara, fast, just det här. Fast, men det... Ja, det är... Ja, precis, att du mental, att du själv måste tänka på det. Ja. Att inte, för kroppen tänker ju på det. Exakt. Ja. Det liksom ignoreras ju bara av... För det är liksom, din hjärna. Ja, där har vi något som är verkligen då normalt. Någonting som generellt är normalt är ju att stänga eller låsa dörren när du går hemifrån. Eller jag gör det i alla fall. Jag vet inte. Det är inte alla som gör det faktiskt. Nej. Jag har ju haft flera kompisar som bara stänger till dörren, ja, och så låser de inte när de går. Det är jättemärkligt. Jag blir förbannad. Ja, jag låser både hemma, alltså när jag är hemma, och när jag går liksom. Ja, det gör jag med. Så fort jag kommer in innanför dörren, det spränger om det är dag eller morgon eller kväll, jag låser alltid dörren. Ja. Och har du tänkt på antalet gånger du har tänkt låst det, ja? Varje gång. Jag har ju det här ticsbeteendet. Ja. Och det är ju för att det är så normalt för dig att låsa, så att det är nästan som att andas. Och då blir hjärnan så här, men gjorde jag verkligen det? Alltså, ja. För det är så inpräntat på något sätt. Ja, jag är lite sån, så jag måste gå och flippa lite på handtaget. Ja, det är jag också. Innan jag går och lägger mig gör jag det till exempel. Ja, jag gör det 3 gånger. Ja. Okej, jag räknar inte. Nej, jag gör oftast 2 eller 3 gånger. Vi har ju 2 dörrar. En som är till vad heter det? Altanen, och en som är till huvudingången. Och då går jag mellan dem. Först till den ena, känner på den. Sen till den andra, känner på den. Sen till den ena, känner på den. Och sen tänker jag, vänta nu, kände jag på den andra? Ja, så går jag till den. Ja. Så det är så här, det är ett sjukligt. Det är inte någon... klockan 5 på morgonen. Ja, men precis. Det är inte ett normalt beteende. Det blir ju nästan tvångsmässigt. Ja, det blir det. Men jag har ju en bild i mitt huvud också, så jag målar upp en dörr. Jag sa ju detta i Citrus podd som jag var med på här om någon månad sedan. Så sa jag att jag målar upp en bild i mitt huvud, en stor röd dörr med 2 lås på. Mm. Eller en stor dörr med 2 lås på. Och båda låsen är gröna. Tills jag har gått och känt på det ena låset, då blir det mentalt på vänstra sidan. Den blir rött till låset och sen går jag till höger sidan. Ja, men lite så. Sen går jag till den högra och så blir den röd. Och när båda 2 låsen är röda, då blir hela dörren röd i mitt huvud. Och då blir det väldigt enkelt, som jag kommer ihåg så här. Låste jag dörren, ja, då vet jag. Låste jag den dörren, ja, då vet jag. Att, ja, men är hela min mentala dörr röd, ja, då är båda dörrarna låsta. Liksom. Mm. Så att det är så här. Det är rätt sjukt egentligen. Ja. Aj,
Euripides sjuk. Nej, nej, men jag vill bara jag att det ska vara låst. Att visualisera så där tror jag är väldigt nyttigt, för att jag går istället och nojar över att låste jag. Ja, men det, så kan jag, så gjorde jag förut och så gick jag och la mig och sen helt plötsligt så här, efter en halvtimme bara vänta nu. Låste jag? Ja, så går jag på känner. Så att det här är ett sjukt bra sätt då att veta att man har låst. Eller whatever man ska göra. Ja. Tar jag stängt av kaffekokaren när jag åker hemifrån. Det är ju en sån sak som man som jag har tänkt på flera gånger när jag åkte. Och sen bara en halvtimme när jag kommit där. En gång så var jag till och med tvungen att be grannen att gå i och kolla genom fönstret så att inte den var lyste. För att jag var så sjukt osäker på om kaffekokaren var på eller inte. Och vi skulle bort. Jag tror vi skulle typ ner till Carlos farsa i Spanien eller någonting. Och det är ju liksom, det blir ju psykisk ohälsa om man... Ja. Det tar mycket tid, energi och kraft liksom. Ja, istället för bara, där jäveln är stängd. Den är låst. Jag har faktiskt varit med om dock att jag inte har låst en gång. Och det var så här riktigt så här, ja, men man är ju olika nivåer av stressad i livet liksom. Och oftast när man är väldigt stressad så gör man mer misstag egentligen. Och det ringer aldrig på någon hos mig liksom. Jag bor ju här ute i skogen. Men så kommer grannen bara, du har glömt och inte bara låsa dörren, du har glömt att stänga den och tagit ut nyckelknippan ut ur dörren. Oj. Den är god ändå. Den är sjuk ändå. Men jag har också varit med om det på morgonen när jag vaknat och så bara vart är nyckeln och så tittar jag på utsidan av dörren och så sitter nyckeln i dörren. Det är så här, okej. Den är inte rolig faktiskt. Nej. Den är inte rolig faktiskt. Men jag tänker att det är bra att man har olika safety lines. Det är med olika sätt att förenkla vardagen. Man kommer ju på sin egna sätt. Ja, alltså jag som inte har struktur då. Jag försöker skriva listor. Har jag börjat med. Men oftast är det så här att när jag har gjort 4 av, säg, 6 missions. Ja, punkter. Ja, så glömmer jag bort listan. Ja. Och bara, vänta, det är någonting jag ska göra. Ja. Jag har ju väldiga minnesproblem, rent allmänt. Jag glömmer vad folk säger, vad jag har gjort, vad det är för dag. Och det tror jag också beror mycket på att jag får inte tillräckligt mental minnesstimulans, så att säga. Precis. Jag samlar på mig otroligt mycket kunskap men som jag kommer ihåg. Men när det gäller vardagliga ting som har jag ätit? Nej, jag minns inte. Nej. Det kan vara sådana saker liksom. And that's not good. It's not good at all. Det är också en minnesgrej som jag har märkt som har förstörts lite med på grund av YouTube-bandet faktiskt. Alltså? Ja, och det är att jag har haft, du vet, så här nästan läskigt bra minne när det gäller ansikten. Ja. Så att jag liksom kan... Ja, just det. Vi träffades ju en gång på en hockeyträning när jag var 6 år gamla. Ja. Ungefär. Sånt har jag kommit ihåg. Har du spelat hockey? Ja, en säsong när jag var 6 år. Faktiskt. Men det blir inte så många gånger. Jag har testat på varenda sport som finns. Typ. Jag fastnade för badminton mest. Men, anyway. När jag började med massa mässor och grejer via YouTube-bandet. Så efter det har jag blivit ansiktsblind. För jag har träffat så mycket folk så att hjärnan har blivit överhettad på något sätt. Man, precis. Och det är så fortfarande, även om vi har haft det här tidigare året nu med all skit liksom. Så fortfarande så här, känner jag den här personen? Jag vet inte. Nej. Jag är helt blind. Jag tyckte jag eventuellt kanske såg en kollega när jag var ute på en promenad häromdagen. Men jag är osäker. Och jag tänker så här, undrar om jag känner personen? Så jag kollar ner i marken istället. Det är jättedumt. Ja. Sen de gamla ansiktena generellt, som jag har samlat på mig under åren, känner jag igen. Generellt så. Men nya människor, det är kört. Too damn hard. Ja, men jag måste träffa en person kanske 5-6 gånger innan. Ah, just det är du som är du, ja.
Och jag glömmer namn och ansikten. Det är så hårt. Han skjuter på så mycket djur nu, va? Ja, men visst är det mycket att skjuta på. Och jag ser en flock på 2, 4, 6, 8, 10, 12, ja, jag vet inte, någonstans mellan 12 och 20 djur kanske. Bison? Eller de här småttingarna? Pronghorn. De här småttingarna. Springer förbi dem nu, de kommer säkert höra om jag blir rädda. Jag får kolla på dem som jag skjuter på nu faktiskt. Det ligger väl någon här uppe. Jag sköt faktiskt på en som hade sjukt fina horn, men den ville inte lägga sig, så att jag var tvungen att skjuta 2-3 gånger till på den. Så det, den medaljen, ja. Alltså, jag brukar ofta, om jag har möjlighet, jag skjuter 2 skott. Men sen så får det bära eller brista på grund av det, liksom. Men aldrig 3. Där går fan gränsen. Där går fan gränsen. Ja, men då har du liksom wastat en potentiell guld eller diamond, liksom. Kan man få diamond om man skjuter 2 skott? Ja. Så länge ett är vital hit, så att säga. Okej. Okay. Oj, det var... Guld. Nice. Pronghorn guld. Chrissy Vippi. Chrissy Vippi fick guld i... Guld i... Här är det blod. Massa blod här, ja. Ska vi se vart den ligger, den lilla rakaren? Vad här var det också blod. Helt annan grej än det här med minnen. Det är genetik och hur tur man kan ha med genetik. Jag har ju haft tur i det genetiska lotteriet. Ja. Det kan du väl inte ha med tanke på hur du ser ut? Jo, vänta. Hear me out. Okej. Berätta mer. Nej, men alltså egentligen med tanke på hur jag har levt egentligen fram till i år. Jag har ju försökt bättra mig liksom. Men det var ju tobak och det var mycket alkohol och massa annat skit i mitt liv liksom. Så har jag ändå en väldigt god hälsa och grundfysik på något sätt. Oj, kula! Kula! Jag har råkat trycka på musknappen när jag inte skulle gjort det. Nej. Jag har dödat lingon. Nej! Inte lingonet! Lingonet! Det här, men jag har ju en så här vilopuls mellan 55 och 65 liksom. Ja. Och för att vara en otränad datornörd som bara sitter still. Ja, det gör du faktiskt. Det är väldigt bra. Och jag har ett bra blodtryck och allt sånt där liksom. Så det är liksom ett... Jag vill inte kalla mig medicinstunder, va? Wow! Men, stora ord. Men jag tror också för att min pappa har... Han har varit mer aktiv i sina dagar. Ja. Men han har också väldigt låg vilopuls. Och då tänker jag att det kanske är en genetiskt betingad sak. Det kan det vara. Så att egentligen borde jag satsa på någon typ av distanssport. Längdåkning. Det blev inte så. Ja. Längdskidor. Till exempel. Kul. Kör bara, kör. Jag sköt på en jävla massa djur här, men... Det var fruktansvärt jobbigt terräng att leta efter dem i. Jag trodde jag hittade ett djur. Jag tror jag skiter i det där faktiskt. Jag sköt på alla. Jag trodde det var ett trashat tält faktiskt. Ja. Ja. Kanske ska skjuta med 338 istället så att de dör på fläcken. Så att jag får pengar för dem åtminstone. Ja. Och hittar dem. Det är ju, jag kan lova att det ligger en 3-4 döda djur här uppe i skogen. Men det är sån jävla terräng här. Den är typ, jag skulle inte säga att det är 90 gradigt, men det är du får 45 grader. Jag gillar inte detta. I do not like this at all, Figgy. Dagens ilandsproblem. Ja. Det är också någonting jag funderar mer och mer på. Ju äldre jag blir, fan vad bra jag har det. Och reflekterar hur många som har det riktigt jävligt. Oh ja. Tror inte att man tänker på det tillräckligt ofta faktiskt. Och så här, ja, men det är som när man gick i skolan. Fy fan, jävlar, gå i skolan och det är läxor och fan hans moster. Och så bara, ja just det finns barn som inte får gå i skolan för att, yep. Ja, dels att deras skola blir sönderbombad. Ja. Det finns ju många olika anledningar till att barn, varför vissa barn inte får gå i skolan liksom. Eller kan gå i skolan ens.
Nu hittar jag en bisonhor här uppe. Eller om vi ska göra det ännu enklare, så här, skolmat. Ja. Vad många länder, det är väl till och med i Norge som är ett väldigt rikt land, så ingår inte skolmaten i... Nej, de har väl så här precis. Packer. Käkar sina mackor liksom. Ja. Och det tänker jag så här, ja, men i en välfärdsstat så borde väl ändå liksom skolmaten ingå på något sätt. Man skulle kunna tycka det, ja. Var ska man skjuta en bison för att den ska dö? Hjärtat långa. Eller? Det är som på alla djur. Sikta där vi, vad heter det? Frambenen i armhålan. Precis, men... Sen tycker att det går så. Man använder rätt vapen också. Det är dumt om man har 22an om vi säger så. Ja, det är den... nu springer de ifrån mig. Det var inte så bra. Man får liksom inte så bra skott när de springer ifrån den. Sluta spring, djur! Sluta spring, djur! Sluta då. Det är inte roligt. Det är inte bra när de springer ifrån mig på det sättet. För då får man liksom ingen bra vinkel på dem. Mm-hmm. Där träffar jag nog ett träd, tror jag. Skitsamma. Nu ser de inte längre. Nice. Alla gick in i skogen. Ja. Rocky Mountain Elk alltså. Mm-hmm. Kul. Kul. En sak som jag har funderat över. Det är ju bättre man har, hittar man på nästan nya problem. För att man liksom har tid och möjlighet till det. Tror jag definitivt att man gör. Det tror jag definitivt att man gör. Åh, herregud, ja. Och att människan nästan drivs av att ha problem att lösa. Ja. Okej, men vi har löst mat, vi har löst försörjning och närhet och så här. Okej, men då behöver vi ett nytt. Ett nytt problem. Ja, det är inte Pavlovs, Maslows trappa är det väl. Så fort man har kommit upp ett trappsteg i den här behovstrappan så... Ja, men vi bygger ett nytt trappsteg. Jag levla upp, Figgin. Du är duktig, du. Vad är det för level? Ja, det kan jag ju se. 32, ser det. Det borde väl ha varit 60 nu vid det här laget om det inte hade varit så att du hade det sättet. Åh, ja, herregud. Jag blev ju 60 med min och sen så resette. Gjorde du frivilligt eller tryckte du fel? Jag gjorde det frivilligt, för jag hade en idé till en serie på min kanal. Sen kom jag ju på tipset också efter att man kan ju faktiskt spara undan sin profil på datorn. Säkerhetskopiera den. Ja. Ja. Det kan man göra. Det kan man göra. But did I? Nej. Nej. Det här var den närmaste träffen jag gjort på ett djur, tror jag. Oj. Han stod och tittade på mig en meter från mig. Ja. Han sprang mot mig först. Och så var tvärstanna, eller? Nej, jag sköt han i huvudet. Ja. Alltså, det var en bison. Jo, det förstår jag. Ja. Jag försökte kappa en bison precis. Nej, det var inte en hare som sprang mot mig liksom. Åh, herregud. Det är lite hjärtpulsökande när de kommer springande så. Det är det faktiskt. Jag hade en björn för inte jättelänge sedan. Oh. Igår när jag satt och jagade på just den här banan så var det en kalkon som flög över huvudet på mig. Ja. Då skrek jag. Ja. Jag såg en mörk skugga liksom. Ja. Kunde ha varit en demon. Det kunde det faktiskt. Sån, de har ju tagit bort det dinosauriespelet, så jag. Vilket då? The Hunter, vad den heter, Primal. Primal, ja. Så det är liksom så här, har du köpt det så har du det. Men det går inte att köpa mer. För att det var väl inte så jättebra. Men var det Avalanche som gjorde det också? Eller vad heter det? Expensive Worlds. Uh-oh. Den här är väldigt nära. Någonting jag har märkt också att desto snabbare ett vapen skjuter, desto mer missar jag. Alltså? Ja, får du bara slänga iväg skotten? Ja, exakt. Har jag ett
ja men typ 7mm Magnum, det är ju bara ett skott i liksom. Ja. Och då blir det så här, jag tar det här skottet och sen får man vara jävligt noggrann. Om man träffar eller inte. Ja, nu kör jag drilling eftersom jag är så låglevlad. Så var detta få vapen jag kunde köra. Vad är vi där framme då? Åh, herregud, den kom springandes mot mig. Jag tror det var en nackskott faktiskt. Eller ryggrad. Hallå, brons. Nej, det var rätt i huvudet faktiskt. Det var rätt i skallen så den trofén blev helt förstörd. Ja, det är inte bra. Nej, men det är pengar. Ja, det är sant. Det är gott om cash. Akta huvudet nu. Jag har bara två skott kvar till drillingen. Sen får vi gå vidare. Ja. Ja. Eller köpa mer skott. Så kan man också göra. Hade jag berättat om The Great One? Nej, du menar djuret som du fick, ja. Diamanten. Nej. Det finns ju ett enda djur som är mer än diamant. Ja. Och det heter The Great One och är en white tail på, heter det den då? Leighton Lake. Och det är så här, att en diamant ska spåna är typ då en på 100 hanar. Ja. Men att den, The Great One, är ju då en på 100 av diamanter. Va? Ja. Det var någon han hade skjutit 17 000 white tail. Innan han fick den. Oj. Men den är magnifik. Inte lika mag... Nej! Där sabbar jag en guld för jag sköt den i rumpan. Sula. Nej. Det var dumt. Det var väldigt dumt. Dumt. Så du menar att vi ska ut och jaga Great Ones alltså? Är det du säger? Någon dag kanske. Gud, vad är det här för litet vindskydd? Vad trevligt ändå. Oh, jävlar vad den hoppade. Här är det bisonoxar. Ska jag skjuta dem här snett bakifrån eller gå? Ja, jag skjuter. I will take the shot. Do it, Chris Vip, do it. Det var bara en. Han vände sig, tror jag. Kommer han springades mot mig nu? Den är sjuk ändå. Kommer du verkligen? Du vet. Gör du så? Ja, det gör han bara nu. Jag skjuter otroligt mycket björnar idag, tror jag. Det är orimligt mycket björnar. Varför ringer du vidare? What the fuck hände där? Är den buggad? Nej, han sprang fram till mig och så dog han. Jag vill inte att du ska behöva springa så långt. Nej. Det var den märkligaste killen jag har fått, tror jag. Och du menar jag var inte killen så som, utan då menar jag dödsfall då, va? Ja. Weird. That was weird. 338 är bra alltså, fan. Mm-hmm. Man får kanske inte lika bra poäng och så, men man får åtminstone de man skjuter på. Jag gillar att... Du får lika bra poäng med den. Så det är bara beroende på hur du träffar. Ja, men lite beroende på vilka djur man skjuter på alltså. Ja, jo. Skjuter jag på en liten prångkorn här, va, så blir det ju inga stora poäng. Ja, då blir det slafs faktiskt. Ja. Men då räcker... Alltså, de är ju så jävla små, så då räcker det med lite mindre kaliber för att faktiskt plocka ner dem på ett. Jo. Einshots. Så är det ju. It's the truth. Men den här liksom, ett skott och den är deaded. Nice. Jag tänkte att vi ska stänga ner alldeles strax. Men först ska du få rekommendera faktiskt en tv-serie du just nu tittar på. Har du något kul? Åh, herre jävlar. Ja, den kom från Discovery. Jag sköt en turkey i luften. Det gick väldigt snabbt. Jag sa, Discovery of Witches på HBO. Okej. Okay. Vad handlar den om? Häxor kanske? Hör och häpna. Häxor, ja. Vampyrer och demoner. Det där, ja. Och då är det inga demoner på det sättet som att de är från helvetet och underjorden. Utan det är bara typ att de
Ja, det är väsen kan man säga. Ja. Andra väsen. Jag tycker ganska den andra säsongen har precis kommit ut. Jag tycker att den andra säsongen är förträffligt bra och mycket bättre än första säsongen. Mm. Nice. Ja. Yeah. Själv det senaste jag såg det var Krigets unga hjärtan som handlar om ett gäng tyska ungdomar under andra världskriget. Oj, oj, oj. Den är jättegammal, men den är intressant. Ja. Muy intressant. Få se lite från andra perspektiv och så vidare än vad man brukar få när det gäller andra världskriget. Ja. Ja, det är väl oftast ganska vinklat kan man tycka. Det är oftast USA, punkt. Ja, som går in i ett land. Ja. Som IRL. Lite så. Ja. Gott folk, jag hoppas ni har tyckt det här varit ett intressant avsnitt. Och tyckte ni det, då tycker jag ni ska tumma upp det. Och så lämnar ni gärna en liten kommentar och berätta vad ni tycker. Och så und so weiter, som heter på tyska. Så ses vi om ett par dagar i något helt annat. Jajamän. Ha det gott nu. Ha det gött. Hej då. Hopp. Oh jävlar, wow. Det var knall och fall. Kolla nu när jag får diamant här. Silver. Ah, ja. Den sista jag tog var knall och fall. Jag träffade en rätt i nackotan.